chili. Hallå! Jag Hej, hörde Vilma. en stekspade och så tänkte jag på fiskpinnar och så blev det stekpinne! Fan! Det kan vara stekpinne. Jag är ingen stekpinne. Det är bara stekpinne, vi gör en mat. Du, kan du hålla käften jävla turk? Jag är ingen turk. Du visst var det... Jag är bara kurd. Nej! Jo, jag är bara kurd. Kurdminister, raskan, ja, lachbaba. Nu ska vi göra mat. Vi har mat där. Ja, Där har vi mat. här har vi mat. Den är snart klar. Nu är den bara klar. Det, Nej, den är stelt det är inte bara klart. Fy! Men sätter på det första. Allah akbar. Titta, nu går det ut den. Stekpinne. Allah akbar. Vänta, stekpinne och fiskspade blir det såna då. Ja, klart. Vi kan visa Kan ni börja koka de här? här vårt kök var det. Ja. Vi har en väldigt fin fläck. Nu fick jag en. Oj. Jag är ingen ginger. Här vi har en väldigt fin hund. Vilma, kom. Kom, Vilma. Så, sitt. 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 Och här borta vi har chili. Jag måste gå på toa. Öppna våra stekpinnar. Vad gör hon? Jag ska gå på toa. Ja, vad gör hon, Vilma?